Alltså jag är så blöt om mina fötter så det är inte ens kul. Jag sätter på mig byxor för det här. När hon kommer hem så ska jag pranka henne. Så är det upp. Kul att man är på så himla bra humör. Jag ska liksom intala själv att jag är på skitbra humör, att allting är så bra. Jag fick någon så här tvångstanke om att jag skulle ha med i montaget när jag bytte tampong. Ska köra taste test på de här. Innan jag skulle hit så fick jag typ en panikattack. Du kommer nu få fyra barn. Betaggad Karo, en supertaggad Kajsa. Wow! God morgon. Mamma är ute på promenad med hundarna. När hon kommer hem så ska jag pranka henne. Vill du hjälpa mig? Alltså. När mamma kommer hem så vill jag göra den här. Mamma, det kommer ut vatten från toan. Så mycket tid har jag inte. Hoppas inte mamma har sett för mycket på TikTok. Nu ska vi bara vänta på att mamma kommer hem. Mamma, kan du komma? Det kommer ut vatten från toan. Vad sa du? Upp! Det kommer ut vatten från toan. Men vad är det? Vad har du gjort? Är det borta nu då eller? Är det stopp eller? Alltså, vad tänkte du nu då? Oh my god, mamma. Trodde du att jag hade på riktigt att det hade kommit vatten från toan och jag hade lagt det i glas? Jag tänkte om det är såhär öröst eller något. Nej, ser inte, det kommer ut vatten från toan. Alltså, god morgon eller god dag eller jag vet inte ens. Hej i alla fall. Jag har varit sämst på vlogga idag för att jag har liksom. Jag har inte känt att jag har mått helt hundra. Jag har varit lite låg liksom. Men jag prankade ju mamma, det var ganska kul. Och nu sitter jag och håller på att fixa mig lite smått. Så jag orkar nog inte göra så mycket mer så här. Alltid något. Jag har lagt foundation och cream contour. Jag är inte på så här toppen humör. Jag har väl ändå blivit på lite bättre humör. Men jag känner mig fortfarande så här bara fett låg och nedstämd. Så jag vet inte riktigt hur vi ska lyckas vänta på det. Men jag drömde om mitt gamla HVB-hem så det är väl stor anledning till varför jag blir alltid låg då. Det är nästan som att jag drömmer en PTSD-relaterad mardröm. Alltså nästan samma humör på morgonen. Lite olika men ändå bad. Skitkul. Jag ska livet. Klockan är liksom typ ett. En halv ett kanske. Ja, klockan är 12:40 och jag har inte gjort ett skit idag. Jag vet inte riktigt. Jag hade ju tanke på att jag skulle fixa klart mitt rum idag. Se om det blir av. Karo skulle jag ha kommit hit. Men det var ju snökaos i Uppsala igår. Ska bort här mot Sara Lennup. I Uppsala. Det var en hel del ringel och lycka. Hon kommer inte. Men nästa vecka kommer hon. Då ska vi på SIP-möte. Alltså imorgon för er så ska jag ju vi på SIP. Och jag kom på det i morse också. As you show all. Så att om min uppdatering dör helt efter den här vloggveckan så är det antagligen det. Om jag bara slutar mitt i vloggveckan också. Alltså jag vloggar ju klart hela. Men om, jag liksom, om de bara slutar läggas upp så kommer väl de när jag målar sig bättre igen. Men vi ska inte tänka på det nu för det känns lite väl deprimerande. Det är det. Jag vet inte vad jag har sagt. Jag är lite deprimerad. Oh, vad big surprise. Jag äter frukost. Men det var ju länge sedan nu. Och åt jordnötssmör och syltmacka om man skulle undra. Jag kände att igår filmade jag typ ingenting när jag åt förutom de här flingorna på kvällen. Det känns lite taskigt för alla som lider av ätstörningar. För att jag äter. Men om jag inte nämner det eller visar det så kanske det låter som att jag inte gör det. Och det tänker jag på när jag vloggar alltid för att jag inte vill trigga någon. Så att jag äter frukost. Jag ska väl äta lunch senare. Jag vet inte vad jag ska säga nu. Helt ärligt. Jag vet inte vart den här dagen kommer leda. Jag kanske börjar må skitbra. Alltså ibland switchar jag ju så. Eller så kommer jag bara ligga i sängen hela dagen. Men jag tänker att vi ska gå till posten i alla fall. Vi har en promenad och då kanske jag hamnar på lite andra tankar. Okej, så jag har suttit och redigerat lite nu i min fixa rummet video. Och jag känner att jag vill göra klart den idag då. Jag blev lite peppad av att redigera lite. Det var faktiskt en smart drag av mig att börja redigera. För jag tänkte att då kanske jag blir taggad på att filma klart den. Well, I was right. Det är ju tråkigt för i vloggen eftersom att det betyder att jag kommer klippa vloggen här. Och så ses vi senare typ eftermiddag kväll när allt är klart. Men om ni inte har sett den videon så check it out. Tjo, vloggen. Jag har inte typ kommit någonstans på mitt rum. Jag har bara sprungit runt och velat dö samt velat köra och velat dö, velat köra. Så. Men jag tänkte så här nu att jag ska gå till Coop, heter det. Och dels posta ett paket och sen köpa lite fler monsterburkar till ett pyssel. Så det ska jag göra nu. Det tänkte jag att jag får väl blogga det då så får ni vara med på något kul i alla fall. Att jag filmar det här när jag går till affären på min telefon. Om kvaliteten skulle ändras eller så. För att dels behöver jag inte släpa på en kamera då och dels så det blir bara lätt. Det är för mig helt enkelt. Mm.
Sådär, jag är tillbaka från affären nu och jag känner som sagt monster. Jag köpte 4 stycken olika. Jag blev läggad by the way. Jag blev fucking läggad på energidricka. Men jag köpte i alla fall den här. Ultra Fiesta Mango. Sen köpte jag den här som jag köpte igår. Pineapple Punch. Jag köpte dem som jag tyckte hade finast burkar. Sen den här. Ultra Blue heter den. Och sen till sist så köpte jag Ultra Watermelon. Och den här kommer jag inte tycka om. Jag gillar inte watermelon, så här konstgjord. Men jag tänkte då att jag ska köra taste test på de här. För jag har inte smakat. Jo, den här smakat. Så den där vill jag inte. Jag älskar den här, den är skitgod. Jag har inte smakat de här tre. Den jag brukar dricka är den här gröna. Sen har jag även en vit burk. Den här var inte så god alltså. Den här köpte jag mest för att jag ville testa. För att de snackar hela tiden om den på mörkare sida av TikTok. Så att... Men jag fattar inte grejen. Varför det är just det vita. Låt om det där var triggering känsligt ämne. Men jag kommer inte kunna klunka alla de här. Jag gillar, alltså jag dricker inte ens kolsyra. Så jag får typ hälla över dem i flaskor eller någonting. Men jag tänkte i alla fall att nu till vloggen så ska jag köra ett test. Den här som sagt, det här är nog min favorit. Pineapple Punch. Sen kommer den här gröna. Ultra Paradise heter den här. Alltså den här vita kommer inte alls högt. Så jag har ju även druckit den här vanliga. Men jag gillar inte energidricka smak så att det var ingenting för mig. Det är det som jag gillar med Monster. Det smakar inte som något. Och gör, ni vet så här, den här BCA-smaken. Och de smakar inte som smaksatt Red Bull. Jag gillar inte Red Bull, eller alltså energidricka smaker. Men vi ska inte prata för mycket om det. Nu ska vi testa de här tre. Och som sagt, den här watermelon tror jag inte jag kommer tycka om alls. Det var ju lite korkat av mig att köpa den egentligen, men... Så, okej, men vi börjar med den som jag tror att jag kommer hata. Vattenmelon då. Ja, den luktar typ exakt som jag tänkte att det skulle lukta. Det luktar som vattenmelon snus. Jag vet inte om ni har luktat eller smakat på det. Men det luktar typ lite gott ändå. Up to bevis. I vanliga fall när jag dricker Monster så brukar jag låta burkarna stå öppnade ett tag för att jag dricker inte kolsyra. Eller jag gillar inte kolsyra. Den smakar inte så mycket faktiskt. Den smakar ganska likt den här, fast ändå inte. Jag vet inte, den var faktiskt inte hemsk. Men det är nog ingenting jag kommer köpa igen liksom. Vi testar den här. Mango Fiesta. Fan, jag glömde ju ta, jag skulle ju ta den med fjärilar på. Ja, jag glömde det. Oj. Den här var också helt okej, men den var inte fantastisk. Smaka mango, läsk typ, lite blaskig. Inte en ny favorit. Har vi den blå, den där är i och för sig också blå. Eller den kanske är turkos. Den här heter ju bara Ultra Blue. Ja, skitsamma, jag hittade inte vad det skulle vara för smak. Beskrev Snow Trips. Åh, den är blå, det är lite coolt. Jag tror inte att ni kan se. Jag ska ju hälla över om något sånt så då kanske ni kan se. Nej, vad är det typ? Tutti-frutti smak. Den smakade som lite som så här tuggummi som man köper såna automater. Den var inte så god. Kommer absolut inte köpa den igen. Det var ändå till och med vattenmelon godare. Det här är fortfarande min favorit. Sen om jag ska köpa någon annan i framtiden så kommer det nog bli den gröna ändå. De andra, nej. De var inte så goda. Men det var det för det här lilla testa monsterinslaget. Nu ska jag fortsätta fixa på mitt rum. Ja, jag tänkte bara, eftersom att jag sa att den var blå, så tänkte jag bara... Visa det. Det är en jävligt cool färg i alla fall. Den var ju äcklig dock, men den här smakar bara kemisk. Men det gör vi typ allt som är blått egentligen. Men om någon av er ska göra en så här äta bara blå mat i 24 timmar. Det är väl typ då jag skulle köpa den här. Ah, ja, det var det. I vloggen. Jag är på telefonen igen för att jag orkar fan inte ta i batteriet i kameran och så. Just nu, men ja, jag blev inte klar med mitt rum idag heller. Klockan är 9:15 nu. Fan, nu är den 5 över och jag är inte klar. Men jag är typ klar så att jag tänker att jag gör det imorgon. Ikväll kan jag redigera klart det som jag redan har filmat och så kanske jag ändå kan få upp den till imorgon. Det blir en jävligt kul vloggvecka när jag sett 3 av dagarna kan jag inte ens vlogga vad jag gör för att jag filmar ett annat. Bra planering, Kajsa. Bra planering. Så tydligen så glömde jag att avsluta den här vloggen, så jag gör det så här istället. Om ni tyckte videon var lite bra så får ni jättegärna lämna en like. Glöm inte heller bort att prenumerera på kanalen och lämna jättegärna en kommentar om ni har någonting att säga. Så ses vi igen imorgon med en ny vlogg. Hejdå! Jag har gjort fiskpinnar. Vill du säga hej? Lite snällt av mig ändå va? Jag har mens idag också, vilket alltså jag älskar när jag får mens.